Välkommen att fira högmässa idag på söndagen efter nyår. Temat idag är Guds hus. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digitala sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns på sidan 1302-1303 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till vintervärme. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Vill du göra skillnad för någon som lever i utanförskap och som inte har någonstans att bo? Stöd vintervärme så fler hemlösa kan få spendera några nätter i värme och trygghet. Vintervärme är ett kyrkligt nätverk bestående av Svenska kyrkan, Karlstad pastorat, Pingstförsamlingen, Tingvalla kyrkan, Ria hela människan och Karlstad kyrkliga stadsmission. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud, du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon enda av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig och ber och bekänner. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. Levande Gud, tack för att vi får samlas i ditt hus till bön och lovsång. Öppna oss för din kärlek och uppfyll vår gudstjänst med din närvaro. I Jesu namn. Amen. Profeten Jesaja bar fram hälsningar från Gud till judarna under en svår tid då de levde under belägring och fångenskap. I det avsnitt vi ska läsa idag talar Gud om den upprättelsen som ska komma. Vi läser från Jesaja 55 kapitlet vers 5-7. Du ska kalla på folkslag du inte känner.
folkslag som inte känner dig skyndar till för Herren din Guds skull. Israels helige som skänkt dig härlighet, sök Herren medan han låter sig finnas. Åkalla honom medan han är nära. Må den gudlöse överge sin väg. Må den ondskefulla sina planer, må han vända om till Herren, så ska han förbarma sig över honom. Vända om till vår Gud som alltid vill förlåta. Så lyder Herrens ord. Paulus skriver till de kristna i Rom för att presentera grunderna i kristen tro för dem. Han skriver att allt finns till av Gud, genom Gud och i Gud. Sedan fortsätter han i Romarbrevet, 12 kapitlet, verserna 1-2. Jag ber er, bröder, vid Guds barmhärtighet, att frambära er själva som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Det ska vara er andliga gudstjänst. Anpassa er inte efter denna världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar, så att ni kan avgöra vad som är Guds vilja. Det som är gott behagar honom och som är fullkomligt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus. De kom till Jerusalem och Jesus gick till templet. Där drev han ut de som sålde och köpte. Han välte omkull borden för de som växlade pengar och stolarna för de som sålde duvor. Och han lät ingen bära något med sig över tempelplatsen. Han undervisade dem och sa: "Står det inte skrivet? Mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk. Men ni har gjort det till ett rövarnäste." Detta hörde översteprästerna och de skriftlärda, och de sökte efter ett sätt att röja honom ur vägen. De var rädda för honom, eftersom alla människor var överväldigade av hans undervisning. När det blev sent lämnade de staden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag möter vi Jesus på ett sätt som vi inte är vana att se honom. Han välter omkull bord och stolar och driver ut folk. Och inte vart som helst, utan på en helig plats, vid templet. En plats dit människor kommer för möte med Gud. I bön för de avlidna, för de nyfödda och för att fira de stora högtiderna. Den här berättelsen finns i alla fyra evangelierna. Och både Jesus sätt att agera och att det berättas och berättas om det tyder på att det här är viktigt. Det är viktigt för Jesus och viktigt för de första kristna. Viktigt för oss. Rent konkret var templet så mycket mer än domkyrkan är. Det var en samlingsplats, ett centrum för alla judar. Och det var där det allra heligaste fanns. Och templet hade ett tempelområde kring sig, där det ofta var ett myller av liv. Ja, människor som kom till templet i livets olika skeden. Och särskilt för att fira de judiska festerna, högtiderna. Det var uppdelat i förgårdar, ganska stort område. En del av gudstjänstfirandet i templet, tempelkulten, handlade om offer till Gud. Det var därför det såldes duvor på den här platsen, till exempel. Man betalade också en tempelskatt, och det skulle vara med särskilda mynt som man växlade till sig på platsen. Allt det här var organiserat och skedde på uppdrag av prästerskapet. Det var så här det hade växt fram att man skulle göra. Prästerskapet hade en viktig plats och funktion här. Och offergåvorna var ju också en inkomst för dem. Så det Jesus gör när han kommer dit, välter omkull borden och stolarna för de som säljer duvor och växlar mynt, är så mycket mer än bara att riva ett bord. Det sätter liksom hela tempelinstitutionen och den här kulten, det här sättet att fira gudstjänst, på sin spets. Det är därför de
de blir rädda också. Men templet är viktigt för Jesus. Och det han gör har ett stort symbolvärde. Med både det som sker på ytan och det som sker på djupet. För Jesus är templet en plats för möte med Gud, för bön och gudstjänst, och det är det som är det centrala. Det Jesus gör handlar också om det uppdraget han har fått, att föra människor närmare Gud och befria från det som hindrar. Inget ska stå i vägen för mötet med Gud. Ett möte som ingen ska hindras ifrån. Det är för alla. Det ska vara ett bönens hus för alla folk. Bönen är det viktiga, att alla får komma. Efter att Jesus har dött och uppstått förstår vi ännu tydligare att du inte måste ha någonting med dig inför mötet med Gud än dig själv. Och du behöver inte vara på något särskilt sätt annat än ärlig med din längtan. Från Romarbrevet hörde vi orden om att en rätt andlig gudstjänst är när vi frambär oss själva. När vi frambär oss själva. Det är ganska stort det. Att våga komma som man är. Öppna sig för Gud med allt det vi bär på. Av längtan, av misslyckanden, av allt det som är att vara människa. Men det är det Jesus vill. Och det är för det som han vill bereda plats, skapa rum, befria, röja undan det som står i vägen. Det blir på samma gång en uppmaning till oss. Att vi ska göra det vi behöver göra för att skapa tid och plats i våra liv för mötet med Gud. För bön, närvaro. För det finns våra kyrkor för mötet med Gud och med varandra i Guds familj. För möte med levande Gud. Vi har byggt de vackra och ståtliga. Vi har vackra skrudar och silverbägare till nattvarden. Vi har höga torn som vill påminna oss om någonting större. Allt det som ett uttryck för vår upplevelse av Guds storhet. För det allra heligaste, det som ord inte kan beskriva. Och kyrkorna vill ge oss både en påminnelse och en plats för Gud hos oss. Genom att stå i våra samhällen eller ute på landsbygden så påminns vi när vi ser om att Gud finns. Men det viktiga som sker här, det är när vi öppnar våra hjärtan för Gud. Det är inte byggnaden som är det centrala, utan alla de böner som sitter i väggarna. Böner där vi öppnar våra hjärtan som Gud tar emot, tagit emot och alltid tar emot. Att vi här tillsammans får fira Guds närvaro i våra liv. Så är inte kyrkan bara huset eller platsen, utan kyrkan är vi. Vi får bära Kristus idag. Här har vi hemma och här möter vi Gud. Bönen ska aldrig upphöra. Jesus säger i ett av evangelierna att han kan riva ner hela tempelplatsen och bygga upp den igen på 3 dagar. Det påminner om det som händer med Jesus själv. Hur han dör och sen uppstår. I Jesus möter vi Gud. Där har vi hemma. Och tillsammans får vi bära Kristus idag. Då förstår vi att även om det är fint att få komma till kyrkan
få avsätta den här stunden för mötet med Gud, så kan vi göra det på andra platser också, digitalt, på olika platser fysiskt, möter vi Gud och varandra. Jag vill avsluta med att vi ber dagens bön igen. Levande Gud, tack för att vi får samlas i ditt hus till bön och lovsång. Öppna oss för din kärlek och uppfyll vår gudstjänst med din närvaro. I Jesu namn. Amen. Så får vi stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu står det att vi under salmen samlar in kollekt, och den går ju idag till vintervärme för de som inte har någonstans att sova på natten. Men ni kan swisha den nu eller så lämnar ni den vid utgången. Nu sjunger vi nästa salm. Låt oss be. Evighetens Gud, i det nya årets början kommer vi till dig,
i lovsång och eftertanke. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. I hela världen söker människan efter dig, Gud, i bön och samtal och tankar utan ord. Tack för den osynliga gemenskapen mellan människor som aldrig ger upp att försöka skapa ett gott liv för världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för alla kyrkor i hela världen. Vi ber för människorna som firar gudstjänst som en enda familj och en enda kropp. Vi vill höra samman. Tack för att vi får be, fira nattvard och söka dig tillsammans med människor i världen som längtar efter dig. Vi är inte ensamma. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att var och en av oss får vara kyrka i den lilla värld där vi själva lever. Tack för att var och en av oss är ett Guds barn, ett Guds hus där du bor med din heliga ande. Öppna oss för allt gott du vill ge oss och låt lovsången aldrig tystna. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi kommer till dig i bön för vårt stift och vår pastorat och vår församling, för alla som lever och verkar här. Gud, vi ber för den som döpts i vår församling, för My, Lycke, Saga. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärlek och gemenskap mellan människor. Idag ber vi för Corina och Fredrik som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för hon i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Lilian Maud Karlsson, avliden i en ålder av 92 år och 3 månader. Tack för allt hon fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för henne. Gud, vi ber för dem som sörjer. Omslut dem med din tröst. Gud, vi ber för alla som behöver dig särskilt just nu. Tack Gud, du som leder din kyrka i glädje och motgång. I Jesu namn. Amen.
sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen att du lät din son Ja, helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är äran och härligheten från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd.
Herrens frid var med er. Då är allt förberett. Ni är välkomna fram. Ni får ta emot bröd av mig och så får vi gå varannan sida. Kom för alltid till rätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Herre, vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Mot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.